välkomna! Den här videon är i samarbete med Activision och Crash Bandicoot 4. Det är lanseringsdag idag för Crash Bandicoot 4. Kolla in spelet i länken i videobeskrivningen för att kika. Eller så alltså, kolla in min video. Vi är tillbaka på Insanity Beach. Det här är hela spelet nu i de två förra videorna som jag gjorde som spelade demot. Och det här är alltså den första banan i det första spelet. Man börjar på en strand, Insanity Beach. Och storyn här är att Neo Cortex och Entropy, de två superskurkarna, har öppnat upp en lucka i sitt lilla rymdtidsfängelse. Och nu har de smitit ut, så nu måste vi stoppa dem. Så vi ska springa ut här på Insanity Beach och se hur det är. Det är första gången jag kör nu, så jag har ingen aning hur det kommer gå. Men det är så fint! Så fint, titta! Den där vill man ju bara hoppa på. Och det kunde man också. Jag kör på Modern, det finns ju två olika spellägen, Retro och Modern. Nice! Modern, då i det spelläget har man oändligt med liv. Så man börjar om vid varje checkpoint. Sen finns det Retro, då har man ett visst antal liv på banan. Men jag är lite feg om mig, så jag kör det här. Ja, men det är riktigt cool och tuff, då kör man Retro. Men jag är inte riktigt där än, ser ni. Vi ska bara hoppa vidare här, titta. Jag måste inte hoppa på den här, jag ska inte hoppa på TNT. Okej, nice. Det här är ju jätteenkelt, kolla. We must go! Ja, jag ska gå. Vänta på mig, jag ska bara ta de här frukterna bara. Vänta på mig. Och så måste jag ta de här lådorna för jag ska få 100% box run på den här banan. Och så måste jag sälja TNT också, tror jag. Okej, vi hoppar upp här. Och nu har jag Ugg där med mig. Uka, uka! Eller Akku, Akku. Den där kommer spotta syra på mig, tror jag. Den kommer... Den där vill man... De där kommer vara riktigt jobbiga. För jag antar, precis, de kommer vara sitta över när man ska hoppa oss också. Man måste hålla på och... Det kommer bli värre med dem där sen. De kommer förstöra mitt liv. Double jump, amen, upp. Och så snurra sönder hela. Oh my god, vad händer då? Wow! Oh nej. Nu måste vi kuta Crash. Hörde du? Nice. Okej, okay, nu kan vi åka neråt också. Oh! Man kan liksom hänga på den här under också. Upp. Om man trycker på den knappen var det. Just det. Ah! Nu fick jag inte min 100% box run. Och nej då. Alltså det händer något allvarligt nu. Det är någonting sjukt som kommer hända. De tutar på mig. De varnar mig för att... Eller de varnar sina kompisar för att jag kommer här. Du ska... Flyg ner i vatten, lilla... Lilla fubling. Nej, men du... Inte kasta sånt... Nej, nu är du taskig. Inte kasta sånt där. Inte ut på berg och inte havet. Nu ska jag bara... Glida... Hörru du! Du slog sönder min Uggida! Det var inte snällt av dig. Alltså... Feelingen i Crash Bandicoot alltid var så fin med musiken och så här djungelkänslan och alla fina ljud. Jag gillar det här verkligen där. Åh, det ska vi åka upp till bonusbana! Åh! Åh, det ska vi! Och så hoppar vi upp på den här. Bank! Sådär! Skitbra! Den där då? Hur får jag tag på den? Ah, jag hoppar jättehögt här, ja. Waza! Då får man lära sig allting, hur man hoppar högre och sådär. Det här är en till soffa. Why is there a sofa där? Vem har sovit där egentligen? Är det Coco som har sovit? Nej, det är kanske jag som har sovit. Det är min andra sovplats. Taking the side road. Nice. Klara min första bonusbana. Oh, nu kommer det här som jag pratade om. Där det är så svårt med spindlarna. Fast det är inte så svårt egentligen. Det är jätteenkelt. Alltså, det händer något jätteallvarligt nu. Oh. Och det där, jag vill veta vad det är för någonting. Och den där ska vi... Här! Oj, oj då, det där var inte bra. Nu åker de ner, ja. Åh. Men jag ska alltså ta mig upp till den här. Oh. Nu blir det Crash Bandicoot-plattform här. Za! Nej! Nej, min andra Uggida! Nej, alla mina Uggidas är borta! Och jag skulle hoppat på han också för att få tag på de här. Eller, så gör man så här.
Det var nära där du. Det var riktigt nära där. Okej. Här där. Måste vänta på den där. Varför Crash? Varför ska du upp till den där för? Det är jätteonödigt att ta dig upp till den. Du kommer ju dö. Du kommer ju att bli... Bandicoot-soppa kommer det bli. Bandicoot-gryta eller vad han sa. Neo Gore-Tex. Bandicoot stew. 94 av 101. 4 menar jag. Ja, det var inte en 100% box för han ska jag säga. Invincible. Okej. Gems unlock skins. Earn gems by breaking crates. Getting Wumpa. Finding hidden gems and beating levels in 3 lives or less. Coolio, vattenpistolio. Så, nu har vi låst upp time trial på den banan. Och vi har 4 av 6 gems för att kunna få det här skinnet som ser ut som en kyckling. Vilket är... sjukt. Vi drar vidare. Jag vill ha kycklingskinnet. Vi ska få det, vi ska fixa mer sån här gems nu. Så jäklar. Nu ska vi till Insanity Peak, vilket är uppe på berget då. Och där fanns det någon dödskalle vulkan såg det ut som. Jag vet inte vad det kan vara. Är det vulkanen som har blivit en stor dödskalle? Ondskefull. Det är läskigt här sen. Okej, vi drar. Ja, det var läskiga ljud faktiskt. Okej, Golden Wumpa gives 25 Wumpa. Nice. Där ska man hoppa över sen, ja. Det fixar vi, ser du. Habba! Oha! Det är också en ny grej i Crash Bandicoot 4. Att man hoppar på rep. Ha! Jaha, du slår där, ja. Okej. Blablabla! Man måste ge ljud när man kör Crash Bandicoot. Blablabla! Han låter så också. Ogdan, han... Ah! När han ploppar in framför den. Hörru du! Hörru du! What the? Okej, det här. Det måste vara typ... Man kan klättra upp så här och sen kan man glida ner. Där! Så, checkpoint. Alltså, det är coolt med händerna där. De försökte ta mig i luften. Det var inte bra. Jag skulle hoppa på TNT först kanske då. Eller... Vad är... Sticker det ut lite TNT den där? Ja, jag hoppar på den där, får vi se vad som händer då. Om jag får Wumpa frukter där, men jag tror inte det. Nej, jag fick inte dem. Man kanske kan glida in under kanske, ja. Om man gör sådär, bara wah, så gör jag så, kickar. Då kan man få dem kanske. Voilà! Okej, okay. Nu hoppar vi. Checkpoint, checkpoint. Man kan dölja sig här inne, Crash. Är det någonting som är på gång här inne? Kommer vi att hitta någon boss här inne kanske? Kanske vi kommer upptäcka att Neo Cortex och... den andra snubben! De har flytt, här var en bonusbana. Det är jättebra soundtrack det där. Jag undrar om det finns på Spotify. Vad gör jag här då? While holding okej. Oh! Hoppar man högre då? Så bara hoppa så här, då kommer jag inte över. Men håller in cirkel så jag duckar och hoppar högre. Aha! Åh gud, det är bra att veta. What the? Okej, den kommer igång nu. Så, jag fick jättemycket Wumpa-frukter där. Så var de här också. Alltså kolla 94, snart har jag ju min... Haja! Nej! Alla mina frukter! Åh nej, du har ju 0... 178, okej, det är inte. Ha, vad höll jag på med? Varför hoppar jag ner där för? Mamma mia, pizzeria. Nej, men vad du gjorde så igen. Okej, timing. Nu måste vi tajma här. Det är inte så svårt egentligen. Så. Om man inte stressar i Crash Bandicoot, då lyckas man med allt. Jag stressar. Men vad är det där? En liten råtta. En död råtta i ett hjul. Vad är det här för ställe? Det är en mask där framme. Är det den... Dimensionsfacing-masken? Ja, det är det! För den facing dimensionen... Nu du! Nu träffar vi en ny vän här. Hehehehe.
Åh nej då! Vad bra du tog med dig, din kompis. Ja, men nice! Lani Luli. Åh nej! Åh nej! Inte jaga mig, du! Nej, du! Nej. Åh! Nej, nu är det bara kuta. Jagad av en stor boss. Här är inte bra. Jag kommer att förlora. Det här checkpoint bra. Ut och hållet. Aha! Jag stängde in dig. Åh nej, nu kommer du tillbaka här igen. Åh, du är så stor! Varför är du så stor och jag är så liten för? Det är orättvist! Spring, Crash! Spring! Jag kutar allt vad jag har. Checkpoint! Checkpoint! Ja, men du kommer igenom där igen. Ja, men herregud, det här går inte bra. Nej, men nu drar vi här. Alltså, jag älskar animationerna på det där. Den är så cool. Åh, jag ska ta alla. Okej, jag drar. Okej. Jag klarar det. Ja, men har du mobilen med dig? Okej, det är bra. Reality sharing proportions. Okej. 3 av 6 för att låsa upp det där skinnet. Unicorn skin till Coco. Måste jävla kycklingen, det är ju coolare. Oj då, vad händer här då? Åh nej, då en stor hand är då. Allt så mycket val. If the quantum masks have returned, then... Hey, Aku, how's it going? Is that a quantum rift? Oh, nay, though. There appears to be a door between dimensions. Yes, the kind we keep shut. We have to go through, find my siblings, and fix this before some putz with a big evil plan and a bigger ego does something monumentally stupid. Aww. Neo. Luca unknowingly paved the way for our bright future. Once my rift generator is complete, dominion over all of time and space will be within our grasp. Engine Embryo, you had some little projects you wanted to tell me about? Master, my mechanical marvel will hypnotize you and I. And my potion will make me and unstoppable. Right, yeah, fine, sure. Have fun with your ray guns or whatever. Ja, så här pyttesmå uppfinningar. Hasten your steps. By my calculations, our enemies are already moving against us. And we will prevail. Vi kommer lyckas. Ja, det tror jag inte. Inte så länge jag har den här handkontrollen, vet ni. Då kommer det inte lyckas, för nu ska vi in i dimensional map. Ska vi ta olika dimensioner nu? Åh, just det. Så nu är vi liksom i... Aha, titta här! Här är översiktskartan, ja. Coolt! Welcome to the dimensional map. Tack så hemskt mycket. Here you can select levels to play. Switch between Crash and Coco. Change skins and replay levels to take on time trials. Ja, men det var trevligt. Okej, så nu går vi vidare till nästa bana. Och det... Aha, kolla där! Då skickar Riften in en ny... biom, en ny värld, en ny dimension. Haha, coolt! Okej, vi drar. Woo! Så nu är vi inne i Hazardous Wastes. 2084, vilken tid var det här då? Present day, så 2020. Och så drar vi fram 64 år. Är det så mycket? Det är ju pensionärsålder. Vi drar fram en pensionärsålder. Rakt fram. Men det får vi ta i nästa video. För det här ska vi köra vidare. Cool. Tack så mycket för att ni kommer kolla. Tack så hemskt mycket till Activision. Som har det här samarbetet med mig i den här videon. Ni får det så bra allihopa. Vi ses imorgon. Hej då!